Physics Mod! Yay! Physics Mod har äntligen släppts i Pro-version helt gratis för alla att ladda ner. Det innebär att man kan få de här coola vågorna bland annat. Woo! Det ser så sjukt ut! Åka båt nu! Wow! På vågor! Så där igen! Då har vi startat en ny värld. Det är bara kött igång. Vi ska spela här och se hur det här gameplayet kan se ut. Vi ska ut på havet och utforska och se vad som finns. Under ytan. Hoppas jag inte blir uppäten av något stort läskigt monster. Hörru, du får ett! Du ska bli en säng! Oh my god! Hej då får ett! Och du, kompisen! Du ska också bli en säng! Det ser så ledsamt ut. Det liken ramlar iväg. Det är så kul också med min slängkappa att den är så här fysikig. Skutti, skutti, skutt! Och sista fåret! Bah! Nu kan vi göra en säng äntligen. Jag har längtat efter att få sova på ett får. Jaha, men redan nu då? Vi kan ju faktiskt ta oss ut här på vattnet. Är det där? Oh, det är någonting som ryker där. Vi tar en båt och tittar. Då ska vi se om vi sätter ner båten här. Nej. Nej, nu åt jag. Nu planterade jag ju den här under vattnet. Jag tar bort den ur handen. Nu! Nu kan vi sätta ner båten. Nu är det så här att jag har installerat även en båtmod här. Så vi kan se vilket håll jag svänger åt. Och vi kan se hur snabbt jag åker och vilken vinkel jag åker. Och ifall jag bromsar eller gasar. Let's go! Vi drar bort dit där den ryker. Woohoo! Åh, det är lite vågor här nu redan. Kolla, kort. Jag har aldrig provat den här själv, den här physics-modden just med vattnet. För Pro-versionen har varit låst bakom en betalvägg. Men, alltså vad coolt! Den är jättefränt! Okej, okay, så det är en typ en by här, eller? Oh yeah, oh yeah! Bröd. Jag kan lägga tillbaka lite bär där, som ingen vill ha. Hallå, din gamla bäver! Unemployed, säger du? Det var bara två hus här, va? Ja. Ja, här borta var det lite mer. Här har vi en farmare. Vill du byta pumpa eller? Nej. Carrot och beetroot. Jo, en annan cool grej här som ni ser. Det blir så här när man går in i växter. De böjer sig. Det är samma med typ vinranker. Och sugarcanes. Pretty, pretty cool. Så, det är inte därför vi är här. Utan vi ska ta oss ut på det öppna havet. Någonstans. Då måste jag ta mig norrut kanske. Jag vet inte. Man ser ju inte här. Det finns ett hav. Så de här grejerna finns då i spelet just nu. Vi har blocks. Så block kan gå sönder realistiskt på olika sätt. Mobs har fysik när de dör. Dynamiska block är ju vinranker, dörrar och så vidare. Som gör att de blir fysikobjekt. Vi har då havet som jag tycker är coolt så inte helst kutta. Cloth är ju ja, banners och sånt. Snowballs, enderpearls och eggs kan nu gå sönder också när de träffar saker. Jaha, okej. Okay. Och så har vi vatten. Det är en beta-version så jag tror inte den funkar så jättebra än så länge. Vi har testat den för något år sedan eller två. Då var man tvungen att framkalla vattnet med hjälp av typ ett enchantment-bord eller hur det var. Men snön är inlagd i alla fall. Snön funkar jättebra. Ni ser ju skillnad här på hur det ser ut. Och man liksom, det blir spår efter den där man går. Den nyaste grejen är rök. Så skulle vi sätta eld på någonting så kommer det liksom rökfysik upp som ser ut så här. Så det finns en massa roliga grejer att upptäcka. Så jag tror jag kommer bli överraskad vad jag än gör i den här modden faktiskt. Men nu skulle jag säga att vi tar oss typ norrut. Kollar ju bara vad som finns längre fram. För det kanske finns ett hav någonstans. Då finns det väl lite byggnader att titta i. Nu har jag ju som sagt lagt in så här dungeons-moddar och sånt. Så det är sånt som jag borde se också tycker jag. Men jag har inte sett någonting på kartan än. Jo, men här har vi något hus va? Va? Är inte det? Här uppe? Jo, visst hus är det där. Är det här någon dungeon eller? Är det bara ett torn? Man kan inte gå ner. Ta den här förresten. Den här kan vi bära med oss. Här fanns det ingenting. Men här ser vi röken. Coolt! Och om jag slår sönder den här, då får jag ju för sig kol. Kom igen, kolen! Tack! Haha! Då kan vi göra facklor. Och röken ligger kvar här. Lite tag. Fräsigt, fräsigt! Men då vet vi alltså att båten går i 29 km i timmen som högst. Som en moped. Nu! Det känns som att jag kommer ut på det öppna havet snart. Jag gör det. Och vad det här? Det här var ju någonting där uppe på berget. Ska jag klättra upp här kanske? Hohoho! Very cool! Jag tror upp här och tittar. Ooh. Nej! Det var inga kul grejer. Jaha, var ska vi nu då? Mitt härskap! Världen är mitt ostron! Och jag är sugen på ostron. En portal? Utan kista? Det var det ditt jävligaste.
Jag tycker vi sticker ut här i alla fall på det öppna havet. Vi ska bara äta upp lite bröd. Så vi håller oss. Sen vet jag inte ifall det var öppet hav, men ah, det är en stor jäkla sjö i alla fall. Där har vi någonting coolt. Aha! Är det typ ett pillager-torn bara? Mitt ute ingenstans. Det ska vi såklart raida. Oh! Ruin Pillager. Discover the Ruin Pillager Dungeon. Är det en dungeon? Nej. Det är massa jäkla sån här spawners i alla fall. Och den här kanske ska under vatten. Gissar jag på. Men vi har kister här. Och vi hittar guld. Ben. Oh, järn. Emerald. Ett järnsvärd. Oh, ho, ho, ho. Och guldäpple. Okej, okay, nice. Ska vi se om vi kan ta oss ner här på ett stabilt sätt. Kan vi bara göra så här. Ska vi kolla om det är någon cool effekt när man hoppar ner här med vattnet. Det är lite ripples bara. Men det är inte så bara, det var coolt. Nej, nu drar vi ut. Nu drar vi ut på vattnet. Och kikar läget under. Vi börjar våga komma. Den här moden skulle vara ganska cool ihop med Eureka. Ni vet den här moden där man typ kan bygga båtar av block och så. Okej, vad har vi här? Vi har en byggnad här. En båt där. Jag är också förbi den. Är det en båt? Är det en buttis, va? Det ser så märkligt ut det här vattnet om man tittar ovanifrån. För den liksom har den här Minecraft-texturen. Men det blir riktiga vågor. Det här är jättekonstigt. Aja, vi dyker ner här och kikar. Det är en buttis! En upp och ner buttis. Åh, skattkarta. Åh, gud vad gött! Kikar vi på den här då. Var ska vi? Vi ska hitåt. Ja! Bra! Perfekt! Mot Kärvårdsskogen! Och den är verkligen ute i vattnet. Den ska vara typ här. Där! Ohohoho! Nej, va? Gud vad mycket grejer. Man fick 4 diamanter. 24 ingots. Nu drar vi in och craftar lite grejer. Det betyder att jag kan hoppa från stenpickaxe till diamantpickaxe redan direkt. Gud vad coolt. Diamantpickaxe. Chestplate. Byxa. Hjälm. Och skor. Har vi full järnrustning. Vi har någonting annat precis här ute också. Undrar vad det kan vara. Det kan vi bara få reda på om vi åker båt. Vad kan det här vara? Oh, det här ser jättekult ut. Cage! Vi hittar järn och ett guldäpple där nere. Nu har två stycken. Ja, ah, det jag fick förut var en enchanted golden apple. Ett notchäpple. Här var också en spawner. Men det var också bara en barrel där. Så vi skiter i den där. Ah, vilka coola grejer man kan hitta på det här fantastiska fysikhavet. Den här ska vi slänga ut förresten. Så, nu har jag liksom bra gear. Vad mer kan man begära? Jo, snöiga berg. Alltså, det här ser så märkligt ut. Jättekonstigt. Nej, inte sånt där. Oh my god. Åh, nu står jag i ett hål. Jag står i ett hål. Jag får gräva mig ut härifrån för det här är sjukt. Vad sjukt att kunna gräva så. Det här känns jättekonstigt. Tänk om de skulle göra all jord så här också. Här måste man ju ha läderskor för att kunna gå. Så jag tror inte jag vill vara här på berget längre. Så kastas den snöboll för att se. Åh, det är en rund boll. Vad roligt. Åh, den rullade ju också, ja. Den rullade iväg. Gud vad kul. Nu ska vi kasta snöbollar på pillagers. Hej på dig! Jag kanske borde göra en sköld innan jag går in här och slåss, kom på. Så där, nu jäklar är jag redo. Kom då! Åh, där dog du! Ska putta ditt lik. Jag önskar jag kunde typ bära upp liken, det vore coolt. Nej, inte skjuta åstad! Dumbos! Just det, jag kanske ska låta de här mörda av sin kompis. Den med fanan. För då får inte jag bad omen. Där ja, bra. Nej! Det var för att jag hade slagit han och så dog han. Då fick jag den i alla fall. Hör du? Det är ditt fel! Här har vi Alice. Mina små vänner. Nej, jag drar till tornet istället. Aj då! Sluta skjuta, jävlar! Jag ska upp och raida. Ha, vad har du här då? Har du, ja, du har den tuta! Och XP. Hur låter den här då? Och här nere vid vatten. Åh, snygg fana förresten, kolla. Bannern. Den rör sig som fysik. Och det är för att det är fysik. Vi hoppar ner här. Hur ska vi göra sen då? Ska vi bara springa vidare? Ja, vi vill ha kossläder. Kossläder vill vi ha. Kan ni sluta skjuta på mig? Jag vill bara ha kossläder! Aj då! Tut, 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 tut! Nej, nu kommer de för många här. Nu drar jag. Nu gittar jag.
till den där? Vad är det för någonting? Ska reta dem lite. Jag tror inte de blir så retade. Här var ditt höbalar och snöbalar. Nej, men finns det någonting här under eller? Nej, eller? Nej, här fanns det ingenting. Nej men, är det en liten ravin typ, grottravin? Kan vi komma ner hit och dö? Om vi hade vatten. Om vi hade vatten. Då skulle jag haft vatten varje dag. Där nere har vi vatten. Då tänkte jag just ska en hink bara. Och så tar vi den. Åh, jäklar vad djupt ner det var. Det här är ju mineshaft. Vilka grejer jag hittar. Hejsan på dejsan. Oj, oj. Oj, oj, oj. Ja, det ryker av creepers också. Det var coolt. Det var jättefränt. Åh, dungeon. Ett monsterrum. Med. Nej. Golden apple, bröd, sadel. Järn, kol, guldarmor. Till häst. Varför inte? Kan vi ju lika gärna gå upp och hitta en häst. Häst. Åh, det känns bättre när man är uppe vid ytan. För då kan man äntligen andas. Häst! Jag ser en häst! Hästen! Jag ska rida på dig. Ska vi bli bästisar du och jag. Sådär. Best friends forever. Och så sätter vi på armor. Nu är jag jättecool! Eller ja, det är hästen som är cool. Fast jag är ganska tuff också. Nu kan ju inte hästen åka båt komma på. Men vi kan rida bort den här byn. Det var nära att jag hoppade i ett hål där. Aj, där fick hästen ont. Massa kossor. Här var det en liten by. Här rider jag in som en kung. Har ni sett min fina häst i sin skrud? Vart ska jag åka med min häst som är min brud? Hästen kan inte åka båt, va? Nej, hästen kan inte åka båt. Men vi kan åka båt med ett får. Kan vi göra. Om vi bär bort båten här. Med den här modden som jag... Nej, men hör... Okej, vill du åka med mig? Kom då. Sätter ner dig här. Så. Nu drar vi gubben. Jag ska ta med dig. Bort från alla dina bekymmer. Vi åker 29 km i timmen. Varför lämnar jag hästen här borta? Jag vill ju ha hästen. Men jag vill ta med han på en åktur han sen kommer glömma samtidigt. Wow! Driftar. Jag ska hitta riktigt stora vågor så han kräks i nacken på mig. Åh, det är ett sjörövarkäpp. Vi ska ta dig hem till din nya familj. Undrar om det är mobs här. Det kan ju lika gärna vara. Ja, det är sjörövarflaggor i alla fall. Och ja, det låter som att det är gubbar där uppe. Så jag drar. Orkar inte med såna typer just nu. Jag tar med dig till ett annat ställe, lilla gubben. Och med mig du. Tack för att ni kikade på det här. Ifall ni gillar den här videon så får ni gärna tumma upp den. Länken till physics mod finns i videobeskrivningen förhoppningsvis. Ha det bra, hej då!